Så lite. Ja. Vad är det till för något? Det är en till styrningen och luftfiltret i kompressorn. Jag vet inte, gick den igång? Jag kanske tycker batteriet är slut. Den lyser ju den. Batteriet blinkar. Bromsen funkar. Jag tyckte inte det gick upp fängen, så jag vet inte vad. Mm.